Hej, välkommen igen. Eh, den här gången så går jag igenom jämförpriser i diagram. Och det är fortfarande jag som heter Nick Agrian. Det är matte direkt 8 kapitel 4 eh, som heter sambando. Vi tittar, jämförpriser i diagram. Okay. Som ni ser i er bok, så som ni har den här bilden. Kanske det ser lite annorlunda ut, jag klippt och klistrat då. Klippt och klistrat. Jag jämför priser i diagram. ser här. När man köper till exempel frukt, så i det här fallet det äpple, eh, finns det ett linjärt samband mellan kostnaden och vikten för fruk frukten. Linjärt samband betyder att det är rap linje. Okay. Sambandet som kallas pris kan ritas i en in i ett koordinatsystem. Där de har ritat här. Eftersom både vikt och kostnad bara kan ha positiva värden behöver man bara använda den del av koordinatsystemet där både x och y har positiva värden. Så man behöver inte ha negativ här och negativ här. När vi handlar om priset eh, när man sätter ut eh, storheter, alltså storheter här, på axlarna, här har vi vikt och sen kostnad, eh, kallas systemet för diagram. En linje i ett diagram kallas för graf. Så det här är graf, det är punkter med koordinater och vi har storheter för eh, vågrätt, Uh, vågrätt uh, axeln eller x-axeln kallas vi vikt i kilo för ljudrett, rätt uh, axeln eh, kallar vi för kostnaden i kronor då. Så har vi koordinat koordinater där. Så priset kan man säga, kan man prata om det också. Priset beror på vikten. Till exempel köper ni ingenting så betalar ni ingenting. Köper ni ett kilo så betalar ni 15 kronor därför att det är 15 kronor per kilo. Köper ni 2 kilo så betalar ni 30 alltså 2 gånger 15 Sen köper ni 4 kilo så betalar ni 60 kronor. Som ni har sagt så då man har satt in dem. Till exempel 1 kilo betalar man 15 2 kilo betalar man 30 4 kilo betalar man 60 jag Tror Jag tror en bok har också några frågor om det här tre, ja oh, precis. Vi skulle använda den här tabellen och den här diagrammet också. Okej. Okay. Eh. Ja, oh, det var den. Så vi kan jämföra priser. Vi kan lösa vilken uh, fråga som helst. Till exempel, jag vill säga att jag vill köpa 5 äh, kilo. Så tittar jag här, det skulle kosta mig 75. Vill jag köpa 6 kilo så det skulle kosta mig eh, då blir det 90. 90 någonstans här. Lite högre här, upp här. Som ni ser det. Här är 80 och 90 där. Och Det är lagom. Då kan man fortsätta också med den här. Den här heter värdetabell. Okej. Okay. Om, om det finns ingen storheter, alltså bara y här och bara x här, då heter det en koordinatsystem. Men om man sätter in storheter, till exempel i, i axeln heter kostnad, x-axeln är äh, vikt, då blir det diagram. Den här linjen som vi har just nu heter graf. Ja, jag hoppas att ni förstod lite i alla fall. Äh, en lärare kan hjälpa till ännu bättre att förklara. Men, jag är här bara för att till exempel ni är sjuka eller ni är eh, på semester och vill inte missa genomgångarna så har jag här på Youtube. Ha det gott!